till en ny video. Har jag zoomat in? Ja, det har jag. Så jag har precis gjort mig en liten kopp hallonbladste. Och när jag la upp det här på story för ett litet tag sedan så fick jag ganska mycket frågor om det här med hallonbladste. Och jag kan ju bara utgå ifrån mina upplevelser, mina erfarenheter vad gäller teet, eftersom att det inte finns några så här, det finns inte så jättemycket studier bakom det liksom. Men det är ju en så här gammal tradition, eller vad man säger, som har använts då inför förlossning och så i århundraden. Och det sägs då stärka livmodern inför förlossning, underlätta återhämtning och så vidare. Och första gången, alltså min första förlossning, inför första förlossningen, så drack jag inte det här. För jag tror inte att jag visste om det. Och andra gången då så drack jag det. Jag tänkte att jag ska berätta bara så här vad jag upplevde för skillnad med utan teet. Sen om det var slumpen eller inte, nobody knows. Men jag tar i alla fall chansen och kör på det även den här gången. För det skadar ju inte liksom. Så det jag upplevde, alltså efter första förlossningen så hade jag alltså brutala efterverkar. Vilket jag inte alls var beredd på. Jag hade ju hört att så här, om efterverkar är ju något som blir värre för varje barn och att det är mer liksom med andra och tredje barnet man känner det. Men alltså i 2 dagar efter att jag hade fött Nikola så hade jag såna sjuka efterverkar att jag typ grät. Alltså det gjorde så jävla ont. Och varje gång man ammar så drar ju livmodern ihop sig liksom. Och det gjorde så fruktansvärt ont. Så det kanske var därför som jag då kände inför andra förlossningarna så här, fan jag ska testa det här. För jag tror att jag fick tipset om det. Det jag upplevde då andra gången, då efterverkarna är att det ska bli värre. Alltså jag hade typ inga efterverkar alls. Jag hade, alltså de var inte smärtsamma alls. Jag hade lite verkar samma dag som jag hade fött, men de var liksom inte smärtsamma. Så det är en grej som var liksom skillnad. Och sen så blödde jag så sjukt mycket mindre och kortare tid med mitt andra barn än med första gången då jag inte hade druckit te. Första gången blödde jag, alltså det måste jag ha varit i alla fall liksom 4 veckor. Andra gången blödde jag 2 veckor. Alltså 2 veckor. Det är liksom, ja men alltså det drog ihop sig och återhämtade sig så mycket bättre. Sen som sagt, var det teet eller var det slumpen? I don't know, men det skadar ju inte att testa det igen. Så jag tänker att så här, efter den här förlossningen, jag ska återkomma och berätta hur det blev. Men det jag gjorde då förra gången och den här gången är från vecka 37. Alltså när jag har gått in i vecka 37 så har jag druckit 1 kopp om dagen i 2 veckor. Och sen från vecka 39 så har jag druckit 2 koppar om dagen. Så jag ska snart börja dricka 2 koppar om dagen. Och så får vi se helt enkelt. Jag tror i alla fall på det. Sen kanske jag får äta upp mina ord när jag ligger där och dör av efterverkar efter den här förlossningen. Men ja, det är gott också. Lite mysigt att dricka te tycker jag. Nej men hörni, nu ska jag dricka upp det här teet och sen så ska jag kila iväg på tillväxtultraljud som min barnmorska har bokat in. Jag kommer inte filma där, för man får inte filma där, så jag tänker att jag får berätta om besöket och hur stor bebisen mäter och så vidare efter helt enkelt. Och då kommer jag vara hos Klara, så vi fortsätter videon där helt enkelt. Den här delen är i betalt samarbete med Pampers. Och jag är så himla glad över att få vara en av Pampers nya ambassadörer. För att Pampers är faktiskt det blöjmärket som har funkat bäst för oss, för vår familj, för våra barn. Från att de har varit nyfödda fram till att de, eller ja, ena har slutat med blöja. Och ja, även nu när den här lilla krabaten kommer så är vi kittade med Pampers. Även de gångerna då vi har gått över till ett annat blöjmärke för att det har varit slut i affären eller så har vi alltid kommit tillbaka till Pampers. Jag är i alla fall astaggad över det här samarbetet och jag ska berätta lite för er idag om deras Premium Protection blöjor och deras Harmony Aqua Whites. Som väldigt många vet så är ju en nyfödd bebis hud extra känslig och det är väldigt viktigt att man tar hand om den på bästa sätt.
Kiss, bajs, fukt överlag kan ju skapa irritation på den här känsliga huden. Och därför är det viktigt att ha blöjor som verkligen andas. Pampers Premium Protection blöjan är utformad för att ge deras mjukaste och mest vårdande skydd, vilket passar perfekt för en nyfödd liten bebis. Inuti blöjan så finns deras unika Derma Comfort lager som är ett extra mjukt lager med massa små porer som snabbt absorberar vätska och håller bebisens hud torr. Och den har då även ett yttre lager som låter luft passera fritt så att huden kan andas och bebisen kan känna sig bekväm. Blöjan har även flexibla sidovingar som anpassar sig efter bebisens mage så att det ger liksom perfekt passform. Och fram till på blöjan så är det en navelvänlig design så att det inte ligger och skaver på den här lilla navelstumpen som sitter kvar efter ett tag. Så den här blöjan är verkligen perfekt för den första tiden. Och förutom då en väldigt mjuk blöja som låter bebisens hud andas och må bra så behöver vi ju såklart våtservetter. Alltså våtservetter är ju verkligen en förälders bästa vän. Man kan använda dem till typ allt. De här är jättemilda och skonsamma så passar perfekt för barnets känsliga hud. De rengör huden och de återställer pH-balansen och de skyddar bättre än vad till exempel en bomullshandduk med bara vatten gör. Det innehåller 99% vatten och ja, trots det så rengör de väldigt bra och de är tillräckligt blöta för att kunna göra rent kladd ordentligt. Jag gillar inte våtservetter som inte är tillräckligt blöta utan blött ska det vara. Samtidigt som de absorberar vätska så att huden blir torr. Och de innehåller såklart 0% alkohol, parfym, färgämnen och så vidare. Så ingenting som kan irritera den känsliga bebishuden. Så Harmony Aqua Wipes tillsammans med deras Premium Protection blöjor är verkligen en superbra kombo som hjälper till att motverka irritation på bebisens känsliga hud. Och sen så också ni som får kanske pojkar för första gången. Glöm inte att när ni ska byta blöja, för det första så kan ni ta en liten våtservett innan ni tar av den smutsiga blöjan och så stryker ni lite under naveln på bebisen. Det kan få bebisen att börja kissa. Och om man inte gör det eller om det inte funkar och bebisen kissar under själva blöjbytet och snoppen står rakt upp, glöm inte att lägga till exempel en våtservett på så att det fångar upp kisset så att bebisen inte behöver kissa ner dig eller sig själv. Been there, done that. Så det var allt från mig och Pampers för denna gång. Nu är vi så redo på att den här bebisen ska komma och ligga på det här sköldbordet. Puss och kram! Jag har landat i Klaras otroliga säng. Och jag har strandat. Kitta! Det går inte. Kolla nu. Kolla nu, släpp. Alltså, jag kan säga så här, jag har gett upp. Jag har faktiskt gett upp det här med att dra ner mina linnen. För jag kände så här, det går inte längre. Nej. Och jag känner också att så här, free the belly och barnet ska snart ut. Om det är någon som har missat det så är det 5 dagar kvar. 5 dagar kvar till Klaras ben. Exakt. Och då är man fan less alltså. Nej men alltså vet du vad som är grejen? Nej jag ska vara ärlig, jag är inte less på det sättet Kinsa. Nej. Jag har älskat att vara gravid, alltså det kan jag verkligen säga. Jag stänger här för jag är stressad om ljud kommer. Ja, stäng. Jag har faktiskt älskat att vara gravid på alla sätt vill jag säga. Så jag är inte trött på egentligen att vara gravid. Jag tyckte att det är ganska befriande att vara gravid. Och det kan vi prata mer om. Men jag vill bara säga det att det jag kan hålla med om att så här, nu börjar jag bli trött på det för att jag känner så här. Nu vill jag träffa mitt barn. Ja. Och nu vill jag faktiskt så här, uppleva det alla pratar om. Och man börjar bli lite otålig. Ja, och jag börjar också bli väldigt rädd inför förlossningen. Så nu känner jag så här, men låt mig få det här överstökat. Ja, exakt. För nu sitter jag bara och så här, kommer det hända idag, kommer det hända imorgon, kommer det hända i natt? Och så blir man bara så här, snälla, kan jag bara få det här överstökat? Och det är så jävla spännande för varje gång man går och lägger sig. Nu känner inte jag så än, för jag har fortfarande 2 veckor kvar. Men snälla, älskar det. Men snälla, John. Jag tänkte bara säga mitt namn. Ja, toppen äntligen. Hej då. Hej då. Jag orkar. Nej, alltså jag förstår inte hur det pallar.
Nej men alltså när man är verkligen så här några dagar ifrån eller så här kring BF när man har gått över, alltså varje gång man går och lägger sig man bara i natt kanske det händer. I natt kanske det händer. Men jag tänker ju så här, för du som ändå har fött. Finns det inte på något sätt några känningar innan som man känner så här, det kommer ske i natt? Eller börjar det bara så, jävlar nu sätter det igång, så börjar man. Alltså för mig, eftersom att jag blev ju igång första gången så där kan jag ju inte räkna med. Men andra gången så började det ju liksom som alltså förverkar. Ja, som bara blev mer och mer intensiva. Men innan det så var det ju typ ingenting. Ja men det var så här, slemproppen hade gått men den gick ju liksom långt innan. Jag hade fått en hinsvepning och känt lite. Men det var inget som var så här, alltså ett tydligt tecken tycker jag. Utan helt plötsligt så började verkarna och då var det liksom igång. För det är för mig, alltså så här, ni kanske också undrar hur mycket förverkar och sånt jag har haft. Jag har typ inte haft förverkar. Alltså jag har ju verkligen bara haft lite sammandragningar. Och för mig, när du får sammandragningar så sitter ju du så här. Okej, jag vet inte riktigt så. Ja. Men jag får ju verkligen, alltså jag har haft sammandragningar länge. Alltså sen typ vecka 20 den här gången. Men nu senaste veckorna så är ju sammandragningarna alltså med alltså verk, med mensvärk. Alltså att de känns liksom. Och de blir ju mer och mer ont för varje dag. Jaha. Men det är ju också så här, så kan det ju pågå i flera veckor. Så det är ju ett sätt för kroppen att förbereda sig. Så det är ju ett tecken på att förlossningen närmar sig. Men då är min jävligt långt borta. Men det går ju inte att säga hur långt det är. För och bara för att du inte känner någonting så betyder det inte att du kanske föder imorgon. Nej, för det vill jag också säga. Min syster som har 2 barn. Hon hade inga förverkar. Hon hade bara sammandragningar och sen den dagen det började med verkar då födde hon. Exakt. Så hon hade inte ens det här. Så det kan vara jätteolika. Men kan inte du berätta status? För du var ju hos barnmorskan idag. Ja. Vad gjorde hon? Vad sa hon? Nej, vi var inte inne och kände i fickan. Inte? Nej, jag ska dit om 2 dagar igen. Nej men så att idag gjorde vi ingen bara för att jag var precis på, för jag åkte in till förlossningen för att jag kände mindre fosterrörelse för 2 dagar sedan. Och då kände de för min livmodertapp och då var inte den mogen. Så att barnmorskan idag var mer så här, men vet du vad, vi väntar 2 dagar till och så kommer du tillbaka och då kan vi känna om den är mogen och då gör vi i så fall en hinsvepning. För hon försökte göra en hinsvepning där på exakt, på BB. Ja, och då kunde hon inte för att den var inte mogen eller liksom mjuk. Och så det enda vi gjorde idag var bara att lyssna på hjärtat, vägde och sånt där vanligt liksom. Så vi gjorde inget sånt faktiskt. Fan, jag trodde du skulle berätta nu att du hade gjort idag. Men jag vill bara säga det, att när jag gjorde det senast, trots att det inte blev en riktig hinsvepning, för det gick ju inte för att hon kom inte in med fingrarna där liksom. Så var det ändå något som irriterade, för det är efter det jag har fått sammandragningar. Exakt. Men mina sammandragningar, alltså om John frågar, då är ju sammandragningar så här, exakt. Men om du frågar, då är det så här. Det blir lite hårt liksom. Ja. Nej, min mage blir inte hård. Ja, men jo, det tror jag att den blir. Nej! Du kan trigga sammandragningar. Men gör inte det. Pilla på bröstvårtan. Alltså, det är faktiskt ett knep att sätta igång förlossningen. Det är ju att man ska liksom pilla på bröstvårtorna. Stimulera bröstvårtorna. Gärna man bara kan börja suga det. Nej, så att min barnmorskegrej idag hände inte så mycket på. Men du har ju varit. Ja, jag var på tillväxtultraljud. Ja, vad hände där? Och ja, det är ju inte en liten bebis. Alltså så här, att det är så konstigt för att jag ligger alltid på den här undre liksom, kurvan på mätningarna. Och nu hade ju då kurvan dalat. Ja. Eller inte dalat men flackat. Att den var liksom en tiny bebis. Ja, exakt. Ja. Men det är ju inte, utan det är ju tvärtom. Det är ju en stor bebis. Och de uppskattar... Man ser hur stor den vägde. Ja, så det är alltid liksom så här ungefär. Men nu då med 2 veckor kvar till BF så vägde den över 3,3 kilo. Och så här, det är inte jättemycket över medel. Det var typ så här, 250 gram över medel. Men så typ 3,5 idag? 3,5 typ idag? Nej, 3,3. Du sa ju över 3,3. Ja, över 3,3. Det var typ så här 3,350 eller någonting. Men och hur mycket räknar du med att den hinner gå upp på 2 veckor då? Alltså man tror ju att... Alltså de säger väl att de går över, eller ökar typ 200 gram per vecka. Men då är det ingen fara. Då är det 3,7. Men så var det ju också när jag väntade Nikola. Alltså att de sa att han kommer absolut inte väga över 4 kilo. Så gjorde han ju det. Men det är ingen jättebebis. Men det vi vill veta. Kunde de äta huvudet? Ja, och huvudet är större än... Men det är mitt med. Eller inte mitt, men hennes. Men det är ingenting som är så här oproportionerligt. Försöker du försvara din bebis att så här, det är en skitsnygg bebis. Huvudet är perfekt.
huvudet passar ju med resten av kroppen, men det är en lite större bebis. Och det är ingenting konstigt. Alltså så här, Nej. Jag får barn som är lite större. Ja, men det här huvudet väger 2 veckor, eller inte väger, men den mäter 2 veckor större än vad hon ska vara. Så det är rest in peace my vagina. Och min mätte ju 4 veckor större. Och då. Nu sa hon inte exakt hur många veckor, utan hon sa mer att den låg på typ så här 8% över. Jag vill också gå och kolla vad hon väger. Du behöver inte göra det, du ska ju fan föda snart. Ja, men jag tänker om jag ska förbereda mig. Typ om John verkligen ska tuja ut med några kvällar innan. Förstår du? Du vet att det finns en sån här massageolja som jag har den. man kan massera liksom öppningen. Men man ska göra det från typ vecka 32. Jag det vet. har ju inte du gjort. Nej, jag har inte gjort det. Nej, så jag tror inte det kommer hjälpa att du gör det 2 gånger nu innan du föder. Nej. Okej. Vet ni vad, det kommer gå åt helvete säkert med den förlossningen. Det kommer gå jättebra. Okej, jag tänker så här. Vi har ju fått lite önskemål på vad vi ska prata om. Det här är vår sista gravidvideo. Nästa gång ni ser oss två så här. Så sitter vi och ammar typ. Så sitter vi med varsin. Men gud, ska vi göra en video då också? Ja, det gör vi ju såklart. Och så pratar vi liksom Ja, lite förlossningsupplevelse och så. Men det är väldigt många som vill att vi ska prata om, för det har vi inte pratat om just kroppsförändringar under graviditeten och efter förlossning. Ja, det vet ju inte jag än. Nej, där kan ju jag ge lite så här, input. Men hur känner du att så här, för kroppen förändras ju en hel del under graviditeten. Har det påverkat dig på något sätt? Har du tyckt att det har varit jobbigt? Eller har du liksom inte märkt något? Eller har du inte brytt dig? Eller märkt har jag absolut gjort. För att jag kan inte ha mina kläder. Nej, det är klart. Nej, men så här. Jag ska vara helt ärlig. När jag sa tidigare i den här videon sa jag att det var ganska befriande att vara gravid. För mig har det verkligen varit det. Just för när det kommer till kropp och hela den här grejen. Och speciellt i vår bransch. Man utsätts för både det ena och det andra. Att man fotas i alla vinklar. Och man blir väldigt medveten om hur man ser ut. Och det man gillar med sin kropp, det man inte gillar med sin kropp. Man blir väldigt, väldigt medveten. Det blir man ju när man fotar och filmar och sånt där. Exakt. Men... Och framförallt nu när det också är sån sjuk smal hets. Ja, men alltså den är ju sjuk. Alltså det är som att vi är tillbaka i det här, alltså typ på 90-talet. Men alltså vet du vad, när alla skulle vara så här skitsmala. Ja, alltså jag tycker det här börjar bli sjukt på riktigt. Alltså jag tycker det börjar bli sjukt faktiskt. Så kan jag faktiskt säga att vara gravid för mig har varit så befriande för att det är typ första gången där man helt tappar fokus på kropp. För att för mig har det i alla fall varit så här att så här, inget läggs fokus på så här, är det en smal midja, är det en stor rumpa, har du celluliter där, hur ser det ut där? Alltså du vet, sådana tankar har inte funnits för mig i min graviditet. För att för mig har det varit så här, jag håller på att skapa ett liv här. Och man får höra från allt och alla att bara säga, shit vad vacker du är. Nu kommer ni titta på den här och bara, vem var det som sa att du är vacker? Nej, men det är ju på något speciellt sätt när man går och är gravid. Det är ju så här, fan du är en gudinna som går och bär på ett liv. Det är helt sjukt liksom. Och det är där fokuset läggs mer än att så här, är hon smal, är hon tjock, eller är hon lång eller kort, eller ni vet allt det. Så för mig har det varit väldigt befriande att för liksom helt omedvetet och medvetet inte ens behövt tänka på hur jag ser ut. Och så här, du kan inte ha dina vanliga kläder utan du tar på dig det som är bekvämt. Och vad du än tar på dig så kommer folk bara, gud vad fin du är. Exakt. För att du är gravid. Och oavsett om man går upp liksom 100 kilo eller 2 kilo under sin graviditet så är det så jävla unikt bara. För att du kan inte jämföra dig med någon. Så här, du har gått upp på ditt sätt, jag går upp på mitt sätt. Och det är klart att det har varit påfrestande ibland nu när det har varit varmare att gå upp så mycket i vätska som jag har gjort. Alltså jag var ju, de här dagarna när det var så varmt så var jag hos barnmorskan. Alltså på ett dygn gick jag upp 4 kilo av vätska. Jävlar. I vätska. Alltså från, jag var ju där dagen innan och sen var jag där dagen efter för mindre fosterrörelse igen. Så att då gick jag upp 4 kilo i bara vätska. Men fick du ont då liksom? Så här, Jag fick jätteont. Och det har jag fortfarande så jag är ju vätskefylld varje dag nu. Så jag kan inte ha mina ringar till exempel. Eller jag vågar inte ha mina ringar om de fastnar. Ja, jobbigt. Klippa upp. Nej, men så jag har haft jätteont i så här leder och fötter och lite sådana grejer. Men det som jag i så fall har tyckt har varit lite jobbigt är att tuttarna blir så stora. För att jag har alltid haft på mig väldigt så här, nätta toppar, smala band. Jag har aldrig ätit BH. Aldrig liksom. Och jag har alltid haft ganska små tuttar skulle jag säga. Sen jag var liten. Så att för mig, nu åkte den upp igen. Så för mig det här med att börja äga massa BH:ar i storlek typ DE. Det är så här, jag kan inte ha mina toppar för allt ser bara vulgärt ut. Alltså det blir väldigt så här, mycket här uppe liksom. Och det har gjort att jag ibland har känt så här, fan, jag tänker att jag vill ha ett plagg. För det är så jag alltid har gått klädd.
Och plötsligt kan inte jag klä mig så. Eller Nej. kan jag. Men jag är inte bekväm längre att klä mig i de här små topparna. Så ditt alltså, problem har legat med kring att du inte kan ha på dig det du brukar. Typ. Ja, exakt. Att jag blir lite så här. Men det är ju också för att ja, så här att men det hade jag inte kunnat göra oavsett tuttarna eller inte för att jag har ju magen. Ja, men exakt. Alltså så här, det kan jag inte. Men så det har inte varit ett problem, men det som jag har tyckt har varit jobbigt är just att de här har vuxit så mycket. Att när jag ens tänker på att liksom även när jag har fött att det är så här, nej, jag kommer väl inte kunna ha den klänningen och mer eller så för att jag har kunnat ta sig urringar hit för att jag har knappt haft tuttar och jag tycker det är väldigt fint liksom att små. Så ja, det är väl ändan, annars har jag älskat att vara gravid. Och jag tänker typ också så här, jag vet ju också att det här är ju bara tillfälligt. Och sen så är det såklart att kroppen kanske inte kommer se likadan ut efter graviditeten som det gjorde innan graviditeten. Nej. Men det är liksom inte bara graviditeter som påverkar hur ens kropp förändras genom livet. Alltså det är ju ålder, det är ju allt liksom. Man kan inte förvänta sig att man ska se ut när man är 30 plus som man gjorde när man var 20 liksom. Sen kan jag dock, nu har ju du varit gravid några gånger och din kropp återhämtas ju väldigt bra liksom. Jag kan vara nojig över sådana grejer. Det ni kan se i alla fall. Jo men det har. Men sen så finns det ju andra områden så kanske inte återhämtas. Nej men jag kan säga så här att det kan vara ett stressmoment när jag tänker på det. Att det är så här, tiden efter. Ja. Eftersom jag aldrig har liksom fött barn. Jag vet inte hur snabbt min kropp återhämtar sig. Jag har inte haft liksom så här, jag har inte tränat så mycket i mitt liv. Så jag vet inte vad min kropp egentligen, hur den vill se ut. För att jag har väl inga muskler typ på min kropp. Alltså förstår du vad jag menar? Och det är också hur snabbt den kan återhämta sig. Om man har tränat mycket eller om man äter väldigt sunt och sådär. Och jag har aldrig gjort det. Så det kan vara en stress i att så här, undra hur jag kommer se ut. För jag vet inte. Nej. Och det är klart, för mig är det väldigt viktigt. Alltså, oavsett vikt så är det väldigt, väldigt viktigt med att känna mig bekväm i min kropp. Förstår du? Och det hoppas jag liksom kommer komma tillbaka. För jag har alltid varit bekväm i min kropp. Jag har aldrig haft några sådana. Alltså jag tycker att man får också som ett helt annat fokus. Alltså när man får barn så är det så här. Det är klart att man kan bry sig om hur man ser ut och sådär. Men det blir liksom inte lika viktigt som det kanske var innan. För nu har du ett barn som är så här. Alltså barn, då är det som att så här, allt liksom som så här, små grejer som man brydde sig om innan, det är bara så här, alltså hur fan kunde jag lägga tid på det? Och det som spelar roll är verkligen det här barnet. Alltså det är det viktigaste för mig. Alltså jag fattar det att man bryr sig om barnet mer och att det kommer komma liksom, det viktiga i livet är inte längre det här liksom. Men det är klart att för mig kommer det alltid vara viktigt att känna mig bekväm med min kropp fortfarande. Och det har inte att göra med vad John ska tycka eller vad grannen här ska tycka, utan vad jag tycker. Och jag måste känna mig bekväm med min kropp, för det hänger ihop med så mycket för mig. Att så här, fan jag kommer inte må bra av att känna så här, fan jag trivs inte i min kropp, att man går och gömmer sig lite. Att det är så här, oavsett så här, nu har jag så här stora tuttar, då får jag äga dem och klä mig på ett annat sätt liksom. Och det kan vara skitsnyggt med stora tuttar också. Ja, men tuttarna är ju också tillfälliga. Alltså det är ju... Ja, fast jag tror jag aldrig får tillbaka så här små igen. Nej, alltså ja, mina blir mindre. De kommer bli ännu mindre än vad de var innan. Alltså det som verkligen förändras, alltså det jag kan känna, det är ju liksom brösten efter amning. Det är huden på magen, obviously, att den blir liksom blir uttöjd, den blir liksom mycket rynkigare än vad den var innan och så här, vilket inte är så konstigt för den är töjts ut till så här stor. Jo, tack. Och sen såklart underliv, och inte bara underliv utan anus. Alltså det är ju, alltså där nere händer det ju väldigt mycket. Både liksom under graviditeten för att det blir sån tyngd och tryck neråt, men sen såklart förlossningen om man då genomgår en vaginal förlossning. Och där blir det ju liksom det är där det blir en ganska stor skillnad tycker jag. Alltså just brösten och fittan, underlivet. Ja. Och brösten blir ju mindre, hängigare, urmjölkade. Men hur ser du på att fixa sånt sen? Alltså, så som jag kände efter Danilo, efter att ha ammat 2 barn, så känner jag inte behovet av att jag, alltså så här, det är klart att jag saknar mina pre-kids boobies, alltså så här, men med åldern och allting så hade de ju till slut alltså inte sett ut så längre ändå. Jag är så jävla kluven i de här frågorna. Alltså för att grejen är, jag vill ju, för mig också som vet att jag väntar en dotter, så för mig är det extremt viktigt att känna att så här, jag vill ju med hela mitt hjärta att hon ska känna att hon är tillräcklig, att hon är
perfekt precis som hon är. Och ska jag då som mamma kunna stå och säga det här till henne med ett par sillisar? Förstår du? Det går emot det jag egentligen står för. Men det går emot det jag tycker är viktigt att förmedla till min dotter. Samtidigt som så här, vi säger att de blir helt utmjölkade. Och att jag känner mig inte snygg i mina toppar längre. Eller i en skjorta som jag vill ha lite öppen. Då kanske jag vill ha ett par fasta tuttar där. Då kanske jag fixar dem lite. Men jag är jävligt, alltså det blir en konflikt i mig. Nej men alltså same. Alltså jag känner så här, om de ser ut så som de gjorde efter Danilo efter den tredje gången. Då tror jag inte att jag kommer känna ett behov av att fixa dem. Men det har ju också blivit värre för varje gång. Så jag vet inte så här, efter tredje barnet, vi vill ha 4 barn efter att jag har ammat 4 barn om det nu går. Så här. Ja, alltså det är jättesvårt. Gud, jag är så kluven. Det är verkligen så svårt. Jag tror bara så här, man såklart, man gör ju det som känns bäst för en själv. Man ska verkligen inte tänka på vad andra tycker och tänker. Men det är verkligen alltså man genomgår ju en väldigt stor förändring. Men som sagt, det är inte bara graviditet och förlossning som gör det. Utan det är ju livet överlag. Alltså ålder, kost. Allt, träning. Men sen är det också så här, jag hade aldrig gått och fixat det nu. Utan för mig är det då i så fall när jag är klar med barn helt. Men vi får se, jag kanske inte ens tycker sånt är viktigt då. Jag kanske inte bryr mig. Nej. Men fan, jag är så kluven i de där frågorna alltså. Ja. Och sen så är det ju också många som undrar så här, men kan inte prata liksom om hur typ underlivet och sånt förändras efter förlossningen. Det är ju väldigt individuellt. Alltså så här, beror på liksom, alltså jag kommer inte vad man har för förlossning. Jag vet ju hur öppen jag är. Jag kommer inte visa bilder med min fitta. Before and after. Alltså så här, det är klart att det händer grejer. Alltså det händer ju mycket grejer där nere. Det är så. Det är liksom, ja men det är ju svullet och om man spricker, blir ihopsydd, det är hemorrojder. Alltså det är ju verkligen det ser absolut inte ut som det gjorde innan. Hade du mycket hemorrojder efter? Det är väldigt vanligt har jag förstått. Men det är för att det blir sånt jävla tryck. Alltså när barnet ska ut så är det ju sånt tryck bak liksom mot rumpan. Men tror du levandemang eller vad det heter? Nej. Jag tror att jag vill göra det. För att alltså, jag har ju börjat känna att det är sånt tryck bakåt på mig redan. Att jag känner snart att jag skiter ut den här ungen. Och då men alltså, det känns ju verkligen som så när man ska krysta så är det verkligen jo, så här, och det förstår jag. Alla säger det bara så här, alltså det känns som att jag ska bajsa på mig liksom. Men den känslan kommer jag alltid vara kvar tror jag då. Men då hade jag känt mig trygg att jag har fått bajsa ut allt via levandemang eller vad det heter. För då kan jag tryggt veta att så här, det är inte det, nu är det att barnet är nära och då kan jag istället bli peppad av det. Ja. Förstår du? Eller så skiter du bara på dig och så är det gjort. Jo men det blir ingen skön känsla tänker jag. Nej, jag fattar. Ja jag vet inte. Vi får se, det luktar död i hela rummet också. Det vet inte jag om jag är så taggad på. Ja vi får helt enkelt se. Du kommer märka om doftsprayen åker fram. Åh herregud, jag tar dem fram så. Ja jag tror det. Jag tror det var en kompis som berättade att så här, hon märkte inte att du kan säga att det var på din förlossning. Du kan säga. Alltså det var en kompis till mig. Det var en kompis till mig. Nej men då så här, hon märkte inte att hon skrev på sig men helt plötsligt så bara kom hon och började spraya. Nej. Jag tror inte att man känner att man liksom. Men kände inte du bajsdoft? Nej för jag har inte skitigt av vad jag vet så har jag inte skitigt. Nej men jag nu ska hon spela den snygga tjejen. Jag har ju redan sagt det här. Nej, alltså, jag får ju alltid världens liksom måste gå på toa precis under förlossningen. Under förlossningen? Under kryssningsfasen? Nej, under värkarbetet. Levandemang kärnor. Ja, vi får helt enkelt se. Vi får se. Toppen. Ja, nej men så vi känner ju oss, alltså jag har ju gjort det här förut och jag vet ju liksom att så här, kroppen förändras och det är så det är. Men jag kan fatta att det är liksom när man går igenom det första gången att det blir liksom en chock och så här. Men jag tyckte verkligen inte det var jobbigt. Alltså så här, när man också man väger sig varje gång, eller gör ju det på barnmorskan. Det kanske inte du gör. Nej, jag gör inte det. Nej, hon är väl orolig för mig kanske, I don't know. Men hon väger mig varje gång i alla fall. Du vet att du kan säga om du inte vill bli vägd. Så kan du bara säga, nej men jag vill inte väga mig. Nej men jag har inte problem att bli vägd. Nej, jag absolut. Men om man inte vill så behöver man faktiskt inte det. Ja, nej, verkligen inte. Men det är väl klart att de måste väl hålla koll eller? Jag kommer ihåg med, jag vet inte om det var med Nicole eller Danilo, men då hade jag väldigt svårt för att gå upp i vikt. För att jag spydde mycket, hade ingen aptit. Så jag tyckte bara att det var stressigt varje gång vi skulle väga mig. För att jag kände som press på att jag skulle ha gått upp. Så då till slut så sa vi bara så här, men vi behöver inte väga mig. Men då håller de inte koll om du går upp? Nej, alltså jag vet inte riktigt. Nej, jag vet inte. Om man ens behöver hålla koll. Ja, hur som helst. Ja. Jag har inte haft några problem med det där. Jag tycker det är ganska spännande faktiskt varje gång. Men
när jag då ställer mig där på vågen och så ser jag ju liksom att så här, jag är ganska många kilo över det jag brukar väga. Så är det ändå typ så här sjukt. Eller Ja. det är ganska coolt för att alltså, förstår ni vad kroppen faktiskt gör? Ja, verkligen. Jag håller på att skapa ett liv. Jag brukar Man säga skapar till ett John liv. ibland. Alltså vi är ju som så här magiska kvinnor. Vi skapar liv. Det kan inte de göra. Och det är verkligen viktigare än allt annat. Alltså Men ja. du skapar ett liv, ditt barn i din mage. Det är så mycket viktigare än vad vågen säger. Hur kroppen förändras, Ja. hur mycket bristningar du får, hur mycket tuttarna förändras efter amning. Alltså för du har matat ditt barn. Det är därför dina bröst ser ut som de gör. Alltså jag ska få ett barn med 5 fingrar och 5 tår. Ja. Jag förstår inte. Kommer du vilja amma? Ja. Det är min plan i alla fall. Sen får man ju se. Jag kanske tycker det är jättejobbigt eller så. Jag vet inte. För det är många som säger att man får lite ångest och sånt av amma. Ja, jag har inte fått det. Nej, mamma och de var ju också så här. Jag minns bara att det gjorde så jävla ont första gången. Ja. Alltså att det tog flera veckor innan bröstvårtorna och allting anpassade sig efter själva amningen. Och det var ju Alltså- såklart jobbigt. Alltså går det så vill jag. Ja. Det är planen. Sen får vi se. Ja. Och då får du ju räkna med att dina tuttar kommer förändras. Ja, jo tack. Men det har man ju Ganska redan gjort. mycket. Ja. Men jag undrar om de kanske, alltså de lär ju förändras mer alltså om man väljer att amma än om man inte ammar. Även om de har töjts ut under Ja. graviditeten så tror jag att det är en skillnad på att man går nog faktiskt snabbare helammar tillbaka. en unge liksom. Ja, gud ja. 100%. Men Men alltså mina bröstvårtor och bröstfärgen, eller liksom vårthården, har jag också förändrats. ja, allt förändras. Det blir större, mörkare. Ja, alltså jag hade jättesmå bröstvårtor. Kommer du ihåg mina? De är ju stora nu. Alltså nu är det riktiga spenor. Nej, men det Det är måste finnas någonting för barnet att liksom Ja. suga tag i. Och gud vad hon håller på. Ja. Ska vi trigga lite Nej! sammandragningar? Nej, sluta! Vi gör lite Varför, hingsvepning. nej. Varför ska vi hålla på med det? Varför triggar du igång sånt där? Nej, men kan jag inte vara gör bra. inte det. Jag kommer bara ihåg när jag gick över tiden med Kommer jag Nicola föda så testade snabbare då? Nej, alltså det finns ingenting. Alltså, för det första, det är många också som var så här, kan inte ni så här, testa de här grejerna man ska göra för att sätta igång en förlossning? Tro mig, jag testade allt första gången. Åh, Jag herregud. testade till och med den här fruktansvärda förlossningsdrinken. Okej. Och det enda den gjorde var att jag hade verkar, falska verkar en hel natt. Alltså det liksom ringde in till förlossningen, nej. jag satt i badet, tog verkar hela natten och sen dog det ut. Och så födde jag en vecka senare. Åh, det blev nej, igångsatt. nej. Så här, nej. Jag kommer inte testa någonting. Alltså Nej. på sin höjd hinsvepning. Men så här, det har jag gjort innan också. Det har ju inte riktigt heller Nej. funkat. Eller så här, ja, jag har ju fött till slut så man vet ju inte. Men jag tror jag hade fött ändå utan hinsvepningen. Ja. Men så här, stressa inte fram och försök inte att trigga igång. Alltså så här, barnet kommer komma när din kropp barnet är är redo. redo, när din kropp är redo. Eller när det har gått så lång tid att det faktiskt är säkrare att sätta igång. Ja. Det är liksom ingen idé att så här i vecka 37 hålla på med förlossningsdrink eller Nej. så här, trötta inte ut er själva med att så här, promenera mycket, hoppa på, alltså så här, jag vet inte. Jag rör mig ingenting. Nej men så här, fan vila. Kissa. Vila. Kissa. Jag rör mig ingenting. Nej, det ligger här. De bara, ja det är därför det inte går längre. Här ligger du. Åh herregud. Ja, nej, så här kommer det inte försöka sättas igång. Nej. På sin höjd hinsvepning när due date Ja, är nära. jag gör ju nu hinsvepning om 2 dagar och Ja. då är vi alltså 2 dagar ifrån min BF. Exakt, och jag kommer nog göra alltså, ja, men, någon dag innan kanske. Ja. Eller jag vet inte ens när jag har tid liksom närmast BF. Men Men hur som helst, vi ses ju alltså när vi har barn. Alltså när jag har blivit mamma för första gången. Det här är så Ja. sjukt. Alltså jag älskar också att Kinsa är typ mer taggad på min förlossning. Ja. Alltså varje dag skriver hon bara 6 dagar kvar. Jag bara ja fast jag bara, det är känner du någonting? Jag är den jobbiga jäveln som bara, har jag dragit igång? Nej men jag tycker ibland det är, vad heter det, jag känner mig ibland så dum för att jag taggar inte dig. Jag bara 17 dagar till det. Så jag tänker ju typ att vi har samma BF. Ja. Men det har vi ju tänker jag. För att om jag föder vid BF, om jag går över lite och så föder du innan. Men jag kommer säkert inte föda innan. Jo, för Nej, du jag har så bara- mycket verkar. Ja, nej men alltså jag vet inte. Det känns som att så här, jag är säkert typ så här lite öppen. Alltså det var ju innan med Danny också, så mitt andra barn. Du vet mitt andra barn. Vad hette han nu igen? Danilo. Ngangalo, som man säger.
Ja, alltså jag vet inte. Jag vill också göra en jävla undersökning bara för att kolla så här, hur status på livmodertappen. Men du känner ju själv så jävla fint. Ja, men alltså jag gillar ju. Hon kör in fingrar hela tiden. Hon har suttit med mig på FaceTime när jag försökte köra in fingrarna på mig. Och jag bara, jag känner inget Kinsa, jag känner inget. Det var för att det hade inte med tappen att göra. Där tycker jag inte du ska. Nej, hon ville att jag skulle utan jag var så här, har du känt att om man stoppar in ett finger så kan man faktiskt känna att du känner barnets huvud. Du känner någonting väldigt hårt. Det är ju liksom skallen. Och sen sa jag det till min barnmorska och då skämdes du för du bara, Klara så kan du inte säga. Nej, för Klara gick till sin barnmorska och sa, vet du, min kompis Kinsa, hon säger att hon är inne och klappar bebisen på håret. Jag bara, det var inte det jag sa. Jag menar ju igenom slidväggen. Inte att jag är inne och känner och kan dra i håret. Min barnmorska sa det, hon bara, nej. Hon bara, nej det kan man inte göra. Jag bara, alltså Klara, nu går du tillbaka till din barnmorska och så säger du till henne att det inte alls var det jag sa. Det var ju jätteroligt. Har du sagt det till henne? Nej. Så hon tror fortfarande att jag är liksom mytoman. Så det är därför hon tittar på dig snett. Ja. När hon ser dig Ja, jag har känt lite blickar från henne. Ja, hon har ju nästan kollat på dig och varit såhär. Ja. Ja. Den där psycho-tjejen. Ja, Ja, exakt. det Ja, och så skrattar de mot mig i fikat. Ja, de bara, hallå har ni hört om hon tjejen? Åh herregud. Okej, hörni, nu avslutar vi. Tusen tack för att ni tittar. Nästa gång ni ser oss två tillsammans, då sitter vi med vår